veckor, baby. Det har gått flera veckor, baby. Sen vi låg där hos dig och du frågade mig, ska vi göra något veckor, baby? Jag blev tagen på sängen, baby. Jag låg den naken och ängslig, baby. Men det kändes okej när du... Så lät det då. Samma grupp, Ansiktet, låten hette Äckligt. Nu heter låten En annan väg hem. Ni som var med oss tidigare har hört den här i Nyhetsmorgon. Mm, vi säger god morgon och välkomna hit. Vi konstaterar att det har hänt en del sedan 2013. Ja, både med hår och skäggväxt och musiken också för den delen. Ja. En annan väg hem tog er hit hem till oss idag. Ja. Hur skulle ni beskriva den låten och vad det som finns bakom den? Nej, men den handlar väl om liksom, förändring typ. Ja. Livsförändring, att vilja, en desperat längtan efter något nytt, typ. Känns som att det är lite självupplevt det här. Ja, det, ja, det kan man självupplevt. Vad är det som har hänt? Det har hänt massa sen vi var här sist. Vi har ju båda blivit lite äldre, ja, fyllt 30 och så vidare, lite därtill. Så det är väl liksom helt naturligt egentligen att man börjar liksom ifrågasätta saker i sitt, ja, både privata och saker som är kopplade till ens yrkesliv liksom. Och ja, vi kände väl att vi ville göra något mer personligt den här gången och skriva om ja, självupplevda grejer och lite mer ja, seriösa kanske man kan kalla det. Vad hoppas ni liksom att nå ut med det? Det här nya budskapet och släppa det humoristiska lite mer? Ja, men det är en rent egoistisk grej att göra på det sättet att Det handlar om att vi var rätt trötta på det uttrycket som vi hade, det humoristiska. I slutet av arbetet med den plattan så bara, shit, nu kan vi inte få ur oss fler låtar på det här temat. Utan nu vill vi prata om annat. Liksom. Det blir ett riktigare intryck också. Och sen hela den här biten med, som är en ständig diskussion, men med psykisk ohälsa, funderingar kring det, hur man kan få folk att... Ja, börja prata om hur de mår. Det tror jag är också en del av det som vi har. Ja, börja liksom öppna lite, släppa med. Fram riktiga känslor mer liksom. Är det läskigt? Ja. Nej, det är läskigt. Det är tvärtkast. Att det, alltså det är vi har ju gjort det kanske en del i våra andra grupper tidigare och så där också, men inte så mycket i Ansiktet. Ansiktet har ju varit väldigt förknippat med det koncept som vi hade på vår första platta liksom, med det här. Som ofta också var lite humoristisk ton i och så här. Men det är inte obekant att skriva om de här... Vad man här egentligen känner. Exakt, men det är bara det att vi inte har gjort det så mycket i den här gruppen. Och vi kanske gör det ännu mer nu i den här gruppen än vad vi har gjort i våra tidigare grupper också. Så att det är verkligen en så här... Låter de som bommade framträdandet nyss lyssna till bara en liten del av en annan väg hem? Folk vet inte vilka här jag känner. Alla skriker men jag hör inte vad någon av dem säger. Med blicken vänd åt himlen, snälla ge mig något tecken innan glöden i mig slocknar som på sista cigaretten. Jag kan släppa allt om du bara ger mig ett gång. Det är ett annat sound. Ge mig någonting som får mitt hjärta att slå. Ja, det är det. Titeln En annan väg hem, vad säger den? Ja, det är förändring återigen. Ja, och att göra någonting annorlunda i livet och uppleva nya saker, få nya saker att kännas helt enkelt. Så här låter den. Innan jag tappar bort mig själv, jag vill inte stanna här. Kan du visa mig en annan väg? Du nämnde ordet psykisk ohälsa. Tittade väldigt noggrant på mig. Jag anar att det finns mer tankar bakom det där. Vad tänker att du? Att jag tittade på dig? Nej, jag inte tittade på dig. Ja, det är möjligt det också. Men just att det fanns mer att prata om där. Ja, alltså det tror jag det finns nog väldigt mycket för de flesta att prata om där. Men framförallt att börja prata. Liksom, att börja våga möta sina demoner och sina funderingar, sina inre liksom... Jag personligen har liksom de senaste 5 åren skjutit bort rätt mycket, jobbat och inte haft så mycket kanske kontakt med vad jag tänker och känner om
Vad tänker du och känner då? Ja, nu har jag haft liksom en 3 år lång 30-årskris där saker jag börjar få landa i, saker jag börjar kännas igen på riktigt. Och det är naturligtvis skitjobbigt, men det är kanske befriande också. Väldigt befriande. Ja. Det är ju en mognadsprocess. Mm. Och då blir låtarna kanske lite annorlunda också. Det har ju också varit ett sätt för oss att skriva den här plattan. Att vi har suttit mycket i studion och snackat om grejer. Till, liksom, och så har låtarna ibland liksom varit sprungna ur de samtalen. Typ. Mm. Så det, ja, det är därför det har blivit en sån här platta som det har blivit. Liksom. Mm. Ja. Och ni är turnéaktuella också. Ni kommer ju verkligen möta publiken på ett nytt sätt. Ja, men det känns lite som att vi har gjort en debutplatta igen. Liksom. Mm. För att det är verkligen något helt annat än det vi gjorde när vi var här sist. Liksom. Mm. 12 maj är ett viktigt datum. Nej, men då kommer vår platta. Ja. 1000 nålar. Tack så mycket för försmaken i studion och samtalet här. Finns mer att prata om. Jag lovar att vi återkommer. Ja. Spännande att följa er nya resa, får man säga. Lycka till. Tack så mycket.